Vi tar han nu. Vi tar han nu direkt. Den här skiten, va? Vi tar han nu, han står ju här. Liten fisk. Den här är farlig människa. Tjernobyl. Kärnkraftsmannen, den är där. Östman, Östman. Kärnkraftsmannen. Mina bollar. Jag kommer bara säga en gång till dig, Tony. Knulla mig inte, Tony. Knulla mig inte, Tony. Knulla mig inte, Tony. Knulla mig inte. Knulla mig inte, Tony. Den är från bergens mamma. Den är från bergens mamma. Den är grön, den är grön. Den är fucking grön. Grön, grön, fucking grön. Den är från bergens mamma. Den är från bergens mamma. Knulla mig inte, Tony. Den är från bergens mamma. Den är från bergens mamma. Knulla mig inte, Tony. Den är fucking grön. Mina bollar, Tony. Mina bollar. Knulla mig inte, Tony. Knulla mig inte, Tony.